fyran då. Vi tittar bakom fyran där. Ja. Yeah. Oh, next. Det var ju next. And she lives next door. Vad synd, hörni. Som vi har jobbat. Vi har ju då ett litet, en liten idé här som vi vill försöka med. Mm. Let me tell you about a girl I know. She is my baby and she lives next door. Every morning when the sun goes up, she brings me coffee in my favorite cup. That's why I know, yes I know. Hallelujah, I just love her so. Ja, visst var det så. Vad bra det blev. Och ni fick ihop det också. Ni, det var nästan, det blev som en sångbok. Det var bara sjunga av det som stod där uppe. Och det blir poäng för det. Så. Karaoke. Och det är lite spännande nu, hörni. För nu kommer en bonusfråga. Nu kommer bonusfrågan. Hallelujah, I love her so. Hallelujah. Från Hallstahammar kommer en av våra mest folkkära artister som 1955 skivdebuterade med Man måste vara om sig och kring sig. Vem är det jag undrar? Det vet vi. Det vet vi. Det ja. Vet ni. Klart han skriver så vansinnigt mycket låtar. Han skriver 1131 låtar. 1131 låtar. Du är helt på rätt väg. Ja. Och riktnumret till Hallstahammar är 0220. Okej. Okay. Och artisten heter... Tore Skogman! Ja! Det är korrekt! Bra! Och då får ni poäng för det. Oj! Och då kan vi konstatera att ni liksom seglade om på insidan. Stefans lag har 12 poäng och Puttes lag slutar med 11! Slutet gott, allting gott. Även fredagskvällen har ett sådant. Och vad har vi lärt oss ikväll? Ja, ska vara helt uppriktig så vet jag inte riktigt mer än att från min position, lite som kvällens lärare kan man säga, att A-barnen fick sin belöning. De satt längst fram, kom med äpplet på morgonen. Och se så fint det blev. Det blev 12 i betyg rakt igenom. Men om vi tittar lite ner längre i klassrummet så ser vi att 11, det var inte hela vägen fram. Men ni är välkomna tillbaka nästa termin och ni är välkomna tillbaka nästa fredag. Då så, tack för ikväll. Hej då! I got chills, that's multiplying. And I'm losing control. Cause the power you're supplying, it's electrifying. You better take back.